Johan, dags att slipa på detaljer då inför den avslutande grundseriematchen mot KS Bandy. Villa Lidköping har redan säkrat seriesegern då efter en härlig fight då i ABB Arena mot Västerås. Men till slut en övertygande seger då. Berätta lite om bilderna från den matchen. Men vi sa ju innan att vi ville åka dit och skapa bra bilder, för att vi ville ju tillbaka i mars. Mm. Det var ju liksom huvudmålet med matchen, och det får man säga, efter 90 minuter så har vi skapat bra bilder. Mm. Sen är det, jag tycker det är ganska tajt. De är bra långa stunder, de skapar chanser, vi skapar chanser. Sen tycker jag kanske vi är väl lite tyngre, lite bredare än dem, och därför vinner vi kanske. Men det är ju, i 60 minuter är det ju en helt jämn match, så att vi lärde oss också mycket av det, hur vi ska möta Västerås om det skulle vara så att vi får möta dem någon mer gång i år. Reagerade du något sätt på hur de valde att ta sig an er, så att säga? De klev upp lite högre på er än vad de gjorde här på annandagen. Ja, men de kom ut med jättemycket energi och klev lite högre, jobbade stenhårt. Tycker att de var, stora delar av matchen så är de lite hetare än oss. Vinner lite mer 50-50 dueller och sådär, och tar många aggressiva åkningar, jobbar hårt i defen. Det tog oss kanske lite på sängen ändå. Vi trodde kanske att det skulle bli lite mer avvaktande. Men tycker vi växer in i det ändå under första halvlek, får några mål sent. Sen sover vi ju första kvarten i andra halvlek och släpper in 3. Och det är en bra lärdom för oss, att vi kan inte sova i en kvart mot Västerås, för att då kan det ringa både 1, 2 och 3 gånger. För jag tänker på det, ni åkte upp till den här matchen, ni kan spela alltså avslappnat, och ni pratar om att ni ska med bra bilder. Också de här detaljerna som är ganska liksom, ja, men de sämre perioderna i matcherna, pratar ni liksom och försöker lära, som du säger, kring dem, för att det ska liksom avgöras i mars, och då vill ni stå där och det kan vara Västerås igen? Ja, men verkligen, verkligen. Just i den här matchen så är det ju det vi kommer foka på. Just de perioderna vi kände var lite sämre. Titta på vad gjorde Västerås, vad gjorde vi, hur kan vi styra upp det så att det blir bättre till slut, när slutspelet drar igång. Avslutningsvis, det blir KS Bandy i grundserien som blir sista motståndare då, en match som man ska vinna liksom på förhand. Vad vill du se på lördag, vad vill du ta med dig, för sen är det ett slutspel och då ska man vara som bäst? Slutspelkänsla vill jag ju se. Mm. Att alla är jäkligt sugna och laddade för att ta den sista matchen och göra det bra. Jag vill se som vanligt, alltså disciplinerat försvarsspel. Släppa in så absolut så lite mål som möjligt. Göra mål på rätt sätt framåt. Vi värderar ju mer att vi gör mål på rätt sätt än hur många mål vi gör. Så det vill jag se. Och så vill jag se att alla är riktigt sugna och laddade och friska och hela och bara redo att tokköra så när kvartsfinalerna drar igång. För parallellt med att man ska förbereda sig för en match, så ska man också förbereda sig för ett motstånd då. Villa Lidköping som seriesegare får liksom välja en liten väg då fram till en eventuell final. Hur går diskussionerna i omklädningsrum de här senaste dagarna? De går höga och låga. Vi diskuterar både vitt och brett alla möjliga scenarier. Vad vi kan tänkas få ut mest av, och vad de andra lagen kan tänka, hur de tänker, hur de vill ha det. Så att vi ska försöka komma fram till ett bra beslut som alla känner sig trygga med, och så att vi får en resa som kan göra oss så bra som möjligt till där vi vill vara i mars. Lycka till! Tack!